Hyperloop One, företaget som utvecklar ett blixtsnabbt markbundet höghastighetstransportmedel, får vi väl kalla det, gick igår ut och berättade att man på sin fullskaliga testanläggning har slått ett nytt hastighetsrekord med en släde som egentligen inte är avsedd för det här. Den är egentligen avsedd för att flytta SpaceX-raketer. Men den här släden i alla fall, den nådde 220 miles per hour. Det är ungefär 350 kilometer i timmen. Det är blygsamt, för Hyperloop siktar på 1000 km i timmen i snitthastighet, och det ska jag snart berätta mer om. Men det som också hände igår, det var att Trafikverket gick ut och sa att man nu rekommenderar och planerar för att höghastighetstågen i Sverige, som ska binda ihop Malmö, Göteborg och Stockholm och liksom revolutionera tågresandet i Sverige, där sänker man den hastigheten, topphastigheten, från 320 km i timmen till 250 km i timmen av en mängd just nu goda skäl. Men det här är ju liksom, det här får mitt huvud explodera lite grann. För i en testrigg här nu, i en oerhört tidig teknik, så är man alltså uppe i 350 km i timmen. Man säger att skruvar vi lite grann på den här släden, som egentligen inte är avsedd för Hyperloop utan byggd för ett helt annat skäl, skruvar vi lite grann på den så kan vi komma upp i 500 km i timmen. Och man är helt övertygad om att målet 1000 km i timmen är inom räckhåll för vad den här tekniken kan medge. Samtidigt säger man att man bara inom 3 år här nu ska ha 3 fullskaliga produktionsanläggningar igång, där alltså tågen ska fara fram då i nära 1000 km i timmen. För att ge ett konkret exempel på vad det kan innebära i tid, så kan man göra en uträkning där man tittar på att om jag kör bil mellan Malmö och Stockholm, så tar det 6 timmar och 10 minuter med en snitthastighet på 112 km i timmen. Åker jag tåg i 220 km i timmen, så tar det 3 timmar och 33 minuter, och ett höghastighetståg i 300 km i timmen, då är jag nere på 2 timmar och 46 minuter. Med Hyperloopen så är jag nere på 40 minuter. Det ska då jämföras med den totala flygtiden, som beräknas ligga på runt 3:30 med alla transporter och sådär. Då är vi nere på 40 minuter. Och jag tror felet man gör här när man tittar på svensk tågtrafik, det är att man jämför med flyget och så säger man, ja, men om vi bara är lite snabbare än flyget så har vi vunnit den kampen. Men det är ju alldeles för tamt. Jag menar, vi måste ju jämföra med pendling. Jag menar, om det tar 40 minuter att åka tåg mellan Malmö och Stockholm, så är det ju pendlingsavstånd. Då kan du bo på det ena stället och jobba på det andra. Och det är ju då det börjar hända saker, när vi spänner tanken så här. Och det som jag nästan tycker är mest skrämmande i hela det här upplägget är att experterna runt de här så kallade höghastighetstågen i Sverige bedömer att de här linjerna Malmö, Göteborg, Stockholm, de kommer att vara i full drift 2060 eller möjligtvis 2070. Jämfört med Hyperloops ambition att om 3 år så ska man vara igång. Och man pratar bland annat om en linje mellan Abu Dhabi och Dubai som ska ta 13 minuter, tror jag. Det är ju, alltså, fattar ni vilken skillnad det är där? Och det är ju klart att Hyperloop är en svår teknik. Det är vakuumtunnlar man pratar om. Det är mycket av den här tekniken är ifrågasatt om den överhuvudtaget kommer att fungera. Men låt oss för ögonblicket strunta i det. Man har en fungerande testanläggning, man har en oerhörd drivkraft bakom det här, man har pengar bland annat från Dubai och Abu Dhabi som pumpar in i det här projektet för att det här ska hända. Och då vill jag bara liksom stämma av med dig här vilken tanke du helst leker med. 250 km i timmen 2070 eller 1000 km i timmen 2020. Var tror du den största potentialen finns? Och så går nu hem och så läs på lite grann om Hyperloop och titta på deras filmer och sånt. Och så jämför med hur vi pratar om de svenska höghastighetstågen. Det är faktiskt en ruggig obalans i det där. Vi måste göra någonting åt det. Vi kan inte hålla på och sikta så lågt.